Hallå där! Tänka sig att kunna köpa en sprillans ny bil för under 100 000. Ja, vi får gå tillbaka i tiden till det här programmet från 1994 när vi testade den nya Polon som kom det året. Och Glenning var mer än nöjd i testresultatet som du ska få höra om en stund. Och i samma program så kör vi en helt ny Volvo-modell som är dyr som en Merca, men frågan är den lika bra som en Merca? Det ska vi också ge svar på. Och så ska vi titta på en bil som jag tror aldrig du har sett förut, inte jag heller faktiskt. Det är en snabelgolf, vad nu det kan vara. Nu kör vi. Välkomna till ett vinterigt Falun med ett väglag som är som gjort för dagens testbil. En framhjulsdriven småbil som har chans att bli en bästsäljare nästa år. Det är i varje fall vad jag tror. Ja, EU kommer att påverka oss på många sätt, det vet vi. Och vad vi får tycka vad vi vill om det. Det här är ett exempel. Det är det nya EU-körkortet. Ett av de första exemplaren vi har lånat från maktens korridorer nere i Bryssel. Det är litet som ett kreditkort, det har infälld färgbild och nationalitetsbeteckning. Och det fina det är att på baksidan så har man fällt in ett mikrochip med information om föraren. Skulle körkortet vara spärrat av någon anledning, ja då kommer framtidens bil inte att starta eftersom det här kortet också ska användas som nyckel. Ja, så är det i varje fall tänkt. Minns ni förra programmet när vi påminde kommunikationsminister Ines Uusmann om vad hon sa i Trafikmagasinet tidigare i höst, allra första gången som hon var med direkt efter valet? Det var många vackra ord den gången om bilens betydelse. Självklart ska vi ha bilar och bilen i vårt land är nödvändig för att vi ska ha bra kommunikationer. Vi är ett så glesbefolkat land och vi är så avlånga. Ja, det var direkt efter valet. I förra programmet så kunde vi berätta att den regering där Ines Uusmann ingår har bestämt att höja gränsen för reseavdraget med 2000 kronor. Och nu i veckan, ja nu har man höjt bensinskatten med 6 öre. Och vilka som drabbas, ja det är ju förstås lätt att förstå. Det är de i glesbygd med långt till jobbet och till kommunal service. De som Ines Uusmann säger sig värna om. Vad kommer härnäst, Ines? I veckan slog den till på allvar och som vanligt blev vi lika överraskade av att vatten blir till is när det fryser. Det här är bilder från Gävletrakten. Och vi får räkna med mer halka i vinter än tidigare. Vägverket ska minska på saltet för att skona miljön. Medelstora länsvägar ska inte saltas i vinter. Det handlar om totalt ungefär 500 mil. En annan nyhet är att vägrenarna inte ska saltas och inte heller busshållplatser eller parkeringsfickor. Mindre salt för en bättre miljö alltså, men halkigare vägar får vi alltså räkna med i vinter. Också förra vintern var förrädisk på sitt sätt. Det ser vi av de här bilderna som kommer från en av Stockholmspolisens videobilar. Läckor fixar det aldrig. Vartenda år vid juletid så blir jag lika glad. Då plockar jag från skidorna och vallar dem var dag. Men ut på spåret ramlar jag på. Det finns olika sätt att få utlopp för sin energi bakom ratten, men det här måste väl ändå höra till de mer ovanliga. En folkvagnspickup med megastora däck varvar loss. Vän av ordning undrar förstås, hur är det möjligt att få tillstånd att gräva sig fram i den ömtåliga naturen på det här sättet? Men faktum är att det handlar om naturvård. Unik på många sätt och beställare den här gången är miljöansvariga i Borlänge kommun. Den här har byggts med delar, allt från skördetröskor till tvättmaskiner. Mannen bakom bygget är också mannen bakom ratten, Arne Linding från Söderhamn. Mer känd inom bilsport än miljökretsar. Ja, det mest kända kan man väl säga, det är ju Big Swee. Det är en Volvo Duett med väldigt stora hjul. Det är så stora hjul som vi åkt tur och tur till Danmark utan bro.
Det var en kompis till Arne, en kompis inom vattenvården, som fick upp ögonen för fordonen med de hiskeligt stora hjulen som Arne bygger hemma i garaget i Söderhamn. Och nu kombinerar Arne sin bilhobby med miljövård, och metoden är lika enkel som genialisk. Så fräser vi sönder vassrötter, vegetation, ändrar så att en sjö som är bara ett stort vassbälte kan få en vattenspegel. Kanske inte så djup, men fåglar kommer dit, man kan fiska. Och strandängar i anslutning till fräser vi upp så att det går att röja dem, slår dem med vanliga traktorer. Där vanliga traktorer skulle sjunka, där gungar folkvagnspickuppen säkert fram på sina luftkuddar till djup. Och flyter gör också den här specialtillverkade grävmaskinen med sina imponerande 10 ton. Den räfsar ihop sen folkan gått fram som en slottermaskin. Och efter något år så är det meningen att sjön ska ha återhämtat sig och fåglarna att hitta tillbaka igen. Under tiden så funderar Arne på sin nästa uppfinning. Dags för fråga 1 i tävlingen. I tidigare program har vi visat EU-mopeden som blir tillåten i Sverige så småningom. Frågan vi vill ha svar på är, hur fort får den gå? Det här är en klassiker bland småbilar. Volkswagen Golf som kom för sådär 20 år sedan. Den har bildat skola och kopierats av biltillverkare i olika världsdelar. Inte minst då Japan förstås. Men det var då. Nu kommer den nya Polon. Utrymmesmässigt så är den stor som gamla Golfen. Frågan är, ska den bli lika stor på marknaden? Ja, svaret får ni i vår biltest. Ja, det får vi väl se. Men en sak i alla fall klar, att Polo har mycket goda förutsättningar för att bli en verklig succé. Ja, vad som förvånar mig är att den är så fin att köra på landsväg trots att det är bara en liten bil, 3,72 lång. Mm, det håller jag verkligen med om. Men egentligen så är det ju en stadsbil. De här kompakta måtten gör ju att den är väldigt smidig i stan. Mm, och så har den ju stora glasytor och det ger ju bra sikt. Ja, verkligen. Den är ju oerhört lättkörd och smidig. Och om vi tittar på det där med Golf som vi snackade om förut, så kan vi väl konstatera att den har precis samma axelavstånd som gamla Golfen, 240 cm. Och det märks att det är långt mellan hjulen när man kommer in i bilen, för den är faktiskt verkligen rymlig. Och det här är också ett, ska vi säga, golfarv, tydliga runda instrument. Mm, och lika vettiga reglage och en mycket bra värmeanläggning, precis som i gamla Golf. Ja, den känns trivsam. Vad som förvånar det är också att baksätet faktiskt är så pass rymligt. Nu hör kanske lilla Johanna som sitter här bak inte till de allra längsta, men hon har också en hel del plats omkring sig kvar, och det är inte så tokigt i den här bilklassen. Bagagerummet är väl inte så där jättestort. Två stora väskor och två små är allt som går in. Och släpvagnsvikten är väl inte direkt imponerande. Den här får dra högst 800 kilo. Ja, största skärmen som vi har sagt med nya Polo, det är de här fina köregenskaperna. Det spelar ingen roll om det är grusväg eller motorväg, det är faktiskt säkerhet att ha sådana fina köregenskaper. Ja, det här är också säkerhet. En nödsituation som kan drabba varje bilist. Ja visst, vi kan bara ta ett barn som springer ut i vägen, då måste man göra en undanmanöver. Och vi gör som vanligt, lastar upp bilen till maxlast, fördelar till bilen. Vi kör flera gånger här i 60. Ja, det går ju bra. Ja, visst gör det. Det är som att köra go-kart faktiskt. Vi ökar till 70. Ja, går jättebra det där, och för trafik så tilldelar vi alltså lilla Polon 3 rattar. Rätt pris, ja det kan man onekligen påstå att Polo har. Tänka sig att få en ny bil för 99 700. Och då ser den ut så här, den är tvådörrars och den har en 55 hästars motor. Men den finns ju också i andra versioner, ska vi säga. Vill man ha en starkare motor, en 75 hästare, ja det går att få, men då stiger också priset med 10 800. Mm. Sen finns ju den också som fyrdörrars, och då ökar priset med ytterligare 4 000. Gamla Polo fanns ju aldrig fyrdörrars, men kanske är det inte så tokigt med 4 dörrar på en sån här liten bil. Ja. Smakfråga va? Ja. Andrahandsvärdet då på gamla Polo, det är ganska högt, men det beror kanske mer på att det är sug efter begagnade småbilar. Faktum är att det inte finns speciellt många gamla Polo på marknaden. Servicen då? Jo, den görs var 12:e månad eller var 3000 mil, och den kostar 1930 kronor. Och vid 1500 mil så är det dags för ett oljebyte.
Reservpriserna, ja, de är verkligen låga. De hör faktiskt till de lägsta på marknaden. Och det kan vi se här på de här exemplen. Ta ett avgassystem utan katalysator för 1700 kronor. Det är ganska bra det. De flesta andra brukar ligga på både 2, 3 och 4 000 kronor. Och kom vi sen in på bensinförbrukningen så är den satt till 0,61 vid blandad körning. Men vi hade förstås ett snitt på 0,68 under testperioden. Så för totalekonomi ger vi 3 rattar. Nej, nya Polon är sannolikt inte något tekniskt mästerverk. Man känner igen väldigt mycket av gamla konstruktionsidéer både från Volkswagen Golf och Passat. Och det behöver ju för sig inte vara fel. Man har en teknik som man vet fungerar. Men det här är förstås inte bra. Titta hur både växellåda och motor sitter väldigt öppet. Här skulle jag vilja ha en plåt som skyddar det lite bättre, särskilt på svenska grusvägar eller så här års när det är mycket snö och is. Sen tycker jag hela bottenplattan på den nya Polon är väldigt fin. Titta här, man har fällt in då rör, avgassystem och kablar. Det är snyggt jobbat. Och det här tycker jag också är snyggt jobbat. Här ligger tanken in i bilen, trots att det är en liten bil så har man gett en plats där framför bakaxeln och så ska det vara. Bakaxeln förresten, ja, det är en halvstel axel och den vet vi är väldigt bra när det gäller säkra köregenskaper. Vi har redan sagt att lilla Polon har bra komfort. Här är en del av förklaringen. Titta hur fint hjulen fjädrar utan att sätta karossen i gungning. Motorn då gjorde en vidareutveckling av gamla 1300 som satt både i Polo och i Golf, och i den här versionen så ger den 55 hästar. Ja, tekniken är ju inte så märkvärdig, det blir bara 2 rattar. Nya Polo är faktiskt en säker liten bil. Den har balkar i dörrarna, hela karossen är byggd med en kraftig bur runt om åkande. Både fram och bak finns deformationszoner. Hela interiören med dörrar och instrumentbräda är mycket kraftigt polstrad. Ja, det här var en trevlig liten bil, men problemet med den här är att du kan bara ha bilbarnstolarna i framsätet. Har de dessutom tänkt på att göra fästpunkter för spännrämmarna som man spänner fast stolen med, så har det varit mycket bättre. För sätet är så inkapslat så är det svårt att komma åt annars, och säkert lätt att göra fel. På skroten står många gamla folkvagnar och skräpar, men här kommer knappast Polon att stå. Den är nämligen återanvändningsbar till över 90%. Det blir 3 rattar. Ja, det här är ju en billig bil som faktiskt kostar under 100 000. Och då kan vi möjligen befara att det här med garantier och utrustning inte är så märkvärdigt. Men här finns i alla fall en krockkuddestandard och vi har också ställbar ratt. Och på garantisidan så är det vanliga, 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskala och 6 års rostskydd. Och till det en nonstop-garanti och 3 år för lacken. Det blir 3 rattar för garantiutrustning. Och plussar vi ihop rattarna så blir slutbetyget 14. Det kan vi jämföra med Opel Corsa som fått 12 i en tidigare test här i Trafikmagasinet. Och så Renault Clio då med 10 rattar. Och i och med det så kan vi också konstatera att vi har fått en ny klassledare bland småbilarna. Ett högt betyg, men Polon är inte helt felfri, den har sina brister. Bland annat saknar den fästöglor för barnsäkerhetsutrustningen och det tycker vi är svagt. Vi påtalade det här hos generalagenten som har bestämt att alla Polo som säljs nu ska vara utrustade med såna här fästöglor. Det är för att göra det lättare för att fästa just barnsäkerhetsutrustning, barnstolar bland annat. Kontrollbesiktiga bilen måste alla göra. Vi undrar, hur mycket kostar det att besiktiga bilen? Det ska handla om de äldres rätt att köra bil utan nonchalanta påhopp från omgivningen. En omdiskuterad frihet i dagens trafik. Sluta kör i tid, manar anhöriga. Vi har mött en dam från Stockholm som tycker att det här är skrämselpropaganda och inget annat, att en del skulle köra sämre när de blir äldre. Det är svårt att lära gamla hundar sitta, men att lära en dam köra bil, är det möjligt? Första gången vi mötte Jette Lindvall från Stockholm befann hon sig i Falun på en intensivkurs för att ta körkort. Hon svettades över knepiga trafikfrågor som alla andra förväntansfulla körkortsaspiranter. Det enda som skiljer Ethel från de andra är åldern. Ethel är nämligen 78 år gammal.
Vid den åldern tycker nog de flesta att man ska lägga bilkörningen på hyllan, inte börja köra. Men det finns ingen åldersgräns uppåt för att ta körkort. Så länge man är frisk och har god syn så är det fritt fram. Petar ni ner honom så fram man riktigt. Så ja. Och startar ni motorn, ja. Modigt tycker vissa, andra säger dumdristigt om Ethels försök. Men för Ethel är ett körkort vägen till frihet. När Ethels make gick bort fann hon sig plötsligt väldigt låst och de tidigare så trevliga hällturerna till sommarstugan blev arbetsamma och skulle ta sig på egen hand med buss. Det var en fin vänstersväng, så jag ska varje vänstersväng. Ethel kämpade på i Falun och lärde sig köra familjens automatväxlade Volvo. Trots alla ansträngningar lämnade hon Falun utan körkort. Hon kuggade på uppkörningen men lovade oss att hon sannoliken inte skulle ge upp. Trägen vinner, heter det ju. Hur har det gått, Ethel, med körkortet? Ja, jag har inte tagit körkort ännu. Men jag ska köra upp den sista september. I Sundbyberg, över Bromma. Men körkortsteorin och halkbanan, den har du klarat? Ja, då. Jag har gjort. Hur klarar du utan bil nu? Ja, det är svårt, väldigt svårt. Tungt att bära och man har ju på stan. Och... Kommer du ge upp om du inte klarar det nästa gång? Nej, jag kommer inte ge upp. Jag kommer att fortsätta. Det har det. Ja. Är det viktigt för dig? Ja, det är det. Jag har blivit en prestigesaker nästan. Nej, inget körkort alltså. Men vi får nog anledning att återkomma till Ethel. För hon är en dam som inte ger sig i första taget. Och vad har då hänt med Ethels försök att få körkort sen du träffade henne sist, Sofia? Ja, det först måste jag säga att det här är en pantertant av värsta kaliber. Alltså. Och finns det någon liten titel som heter Årets grå panter så tycker jag att Ethel är en bra kandidat till det. Säkert. Men apropå körkortet, nej, det har inte gått så bra. Hon missade den uppkörningen i september. Men så vitt jag vet så har hon en uppkörning alldeles nu i dagarna. Så att, lycka till, Ethel. Mm. Ja, att äldre förare generellt sett skulle vara sämre i trafiken, det får inget stöd av statistiken på något sätt. I varje fall inte så länge man är frisk och kry. Men frågan finns ju där hela tiden. Var går gränsen? När ska man som äldre avstå från att köra bil? Än så länge är det grönt ljus för äldre att köra bil så länge de själva tycker det går bra. De flesta klarar hela galant på grund av lång erfarenhet. Men man vet att bland äldre förare finns några som är mindre lämpade att köra bil på grund av medicinska orsaker. Ett obligatoriskt test föreslår vissa och menar en fysisk undersökning. Men det räcker inte. För att hitta de som är farliga krävs en metod som tidigt visar att personen inte är i stånd att tolka informationen ute i trafiken. Eftersom det till stor del handlar om sjukdomar som inte syns, till exempel demens, räcker inte ett vanligt syntest. På Huddinge sjukhus provar nu forskare en ny metod att avslöja brister i hjärnans förmåga att tolka informationer. På en skärm roterar olikformade symboler och den som testas ska läsa av symbolerna och koppla ihop dem med samma figurer på en knappsats. Det ser inte ut som signalerna vi ser ute i trafiken i form av till exempel skyltar, men tolkningsproceduren är densamma. Det här är än så länge ett forskningsförsök men sponsras av bland annat Vägverket och det är ett tecken på att det kan vara en framtida lösning på hur man från myndighetshåll ska kunna påverkas äldre rätt i körkort. Vad mäter det här testet egentligen? Ja, förutom att den mäter synen och kan påvisa om det finns en ordentlig synnedsättning och därmed bakomliggande ögonsjukdomar kanske, så mäter den även högre funktioner. Så om vi har sjukdomar som påverkar hjärnans förmåga att tolka synintrycken och omsätta dessa i praktisk handling så får vi också fram det på testet. Det handlar alltså inte om ålder. 70 eller 90 spelar ingen roll. Bara hjärnan är frisk och tolkar rätt. Gustav, du fyller 72 år snart. Har du någonsin funderat på att sluta köra bil? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har inte en tanke på att göra det. Utan jag är beroende av bilen, tycker jag. Nu har du testat det här testet och det gick väldigt bra för dig. Skulle du kunna tänka dig att pensionärer i gemen får prova sådana här saker för att se om man är fit for fight ute i trafiken?
Ja, det tycker jag absolut. Jag tycker att det var... Ja, klart, nu gick det ju väldigt bra för mig, så då är man ju optimistisk och tycker det gick bra. Men jag tycker inte det är svårt, och jag tycker jag definitivt ska passa pensionärer det här. Det är inte roligt att bli tillsagd av myndigheter att nu får du sluta att köra bil. Utan det är nog bättre att man får göra på ett naturligt sätt, sluta bara. Och, eller man blir anmodad av sina anhöriga att nu bör du nog sluta farsan. Det tycker jag. Ja, varför inte? Kanske skulle det fungera. Ja, det är väl mycket möjligt. Och det kanske blir så att man blir tvungen att ha de här hälsokontrollerna framöver. Men det är kanske bra att det blir som i inslaget, att man testar lite andra funktioner, att bara vänster och höger benet fungerar. I Finland så har man haft såna här hälsokontroller där man har testat just bara hälsotillståndet. Och man har inte märkt någon skillnad. Där man testar då från 45 års ålder med 10 års mellanrum. Och sen efter att man fyllt 65, då återkommer hälsokontrollerna med 3 års mellanrum. Men då ger sig de här för detta bilisterna ut i trafiken som gångare och cyklister och ja, förelyckas på så sätt då istället. Så olyckorna har inte minskat med andra ord? Nej, inte nämnvärt. Ja, frågan om äldres rätt att köra bilen är så känslig att många politiker överhuvudtaget inte vill ta i den. Kåre Rumar är förvisso ingen politiker. Han är en av Sveriges mest kända trafikforskare. Och i ett trafikmagasin för ett tag sedan så sa han så här. Jag skulle kunna tänka mig att vi skapar begränsade körkort. Vi är så beroende av bilen att den som är äldre och har problem med körningen borde få kunna köra till byn, till affären och tillbaka för att klara livet, så att säga. Livets nödtorft. Ovanligt mänskligt och vettigt, det tyckte åtskilliga tittare om Kåre Rumas förslag här i Trafikmagasinet. Utom byråkraterna vid Vägverket då förstås, de såg enbart problem. De jobbar istället på ett förslag med regelbunden hälsokontroll av ungefär samma typ som i Finland. Det man alltså i Finland har bevisat att det inte har någon effekt. Att det här är en Volvo, ja det ser vi väl. Men vilken modell är det? Jo, det här är russinet i 1995 års modellkaka från Volvo, nämligen nya 960. Den har fått en ansiktslyftning, men också ny bakaxel, modifierad framvagn och ny motor. Men så har också priset sänkts med 100 000 mot tidigare modell. Det är sannolikt inte illa. Och fronten, den har blivit ny, lite Mersa-inspirerad. Nya 960 kostar 238 000. Kombin är 10 000 dyrare än den vanliga. Och finesser, det är det gott om. Titta här bara, en inbyggd bakrutetorkare. Ja, den här nya modellen heter 960 2,5. Den finns både som sedan och kombi, och den senare är intressant och har en rad tekniska lösningar som är mycket praktiska. När man ska fälla baksätet fälls nackskyddet in automatiskt. Det är en mycket snygg lösning. Dörrsidorna har mjukare polstring och infällda handtag på den här modellen. Och ratten, ja, den är ställbar i höjdled. Sen har man ju lyxat till bilen en hel del förstås, och instrumentbrädan har fått träinläggningar. Standard är låsningsfria bromsar och krockkudde till föraren. Och för 15 000 extra så finns det ett utrustningspaket som bland annat innehåller aluminiumfälgar, farthållare, elfönster plus en hel del annat. Bak kan man få en infälld barnstol för en tusenlapp extra. En av hemligheterna bakom prissänkningen är den här nya 2,5-litersmotorn på 170 hästar istället för gamla 3-litaren på 204. Men det är fortfarande en sexa. Jaha, vad säger vi då om nya 960 efter en sån här minitest då? Jo, vi tycker naturligtvis i första hand att den är prisvärd. Den kostar faktiskt inte mer än hälften mot en jämförbar Mersa. Den är körbekväm och den har en mycket hög säkerhet. Nackdelar är ju förstås bakhjulsdriften, något hög bensinförbrukning och konstruktionen som är lite mer komplicerad än de enklare Volvo-modellerna. I Sverige är vi rädda för att krocka med älgar. I Saudiarabien är problemet dromedarer och kameler som springer ut framför bilarna. Nu har araberna köpt det svenska syntetiska vargurinet för att hålla puckeldjuren från vägen. Man kan ju undra om forskarna i Umeå som kom på vargurinets positiva effekt tänkte på att älgar och kameler tydligen har mer gemensamt än att de är stora och långbenta. Båda är dessutom rädda för stora och stygga vargen.
Här är en sann norsk historia. I Trondheim finns, tror eller ej, en cykelhejs. Ett kodkort startar hela som fungerar ungefär som en skidlift. Det är kommunen i Trondheim som bjussar på förmånen att slippa trampa i brantaste backen i stan. Cyklisterna får draghjälp upp för backen med hjälp av en glidskena som är nedfälld i asfalten. Det finns väl egentligen bara ett fel med cykelhejsen, att det var Norman som uppfann den. Tredje och sista frågan idag rör däckmönster. Vi undrar hur stort mönsterdjup i millimeter räknat måste ett däck ha för att vara lagligt. Nu har du tre summor. Addera ihop dem och skriv ner svaret på ett vykort som du skickar till oss på adressen 1+2+3, Trafikmagasinet, 791-18, Falun. Senast den 28 november vill vi ha ditt svar. Mm, det var tre nya frågor att fundera över det, men hur gick det egentligen i förra omgången? Ja, det var tydligen den svåraste omgången hittills. Det var inte så många som hade rätt, men en fråga hade nästan alla rätt på i alla fall, och det var den första. Där ville vi veta vilket oktantal bensinen har som kommer ur de gröna slangarna, och det är självklart 95. Den andra frågan var lite mer knepig. Där ville vi veta hur mycket en cyklist får böta om man struntar i att stoppa vid en stoppliktsskylt, och det kostar hela 600 kronor. Den tredje frågan, där ville vi veta vilket år en bil blir så att säga en veteranbil även i skatteregistret, och då ska bilen vara 30 år gammal. Har man som ihop det här riktigt, då får man en summa på 725, och det har Ann-Britt Jakobsson i Stora Mellösa utanför Örebro gjort, och hon får en egen personlig nummerskylt som hon vill att det ska stå Jakobs på. Sen har vi ytterligare fem lyckliga vinnare som får varsin trafikmagasinsklocka. De kommer här. Jaha du, är det igen så här rökigt när du åker omkring i din bil? Ja, det här var väl kanske lite extremt, men det är sånt som händer ibland. Det här är en riktig värsting. Vad är det för märke? Snabel Galf. Du kallar den så? Det är en svensk-tysk union mellan Saab E4 och Volkswagen Golf. Är du själv förvånad att du kan åka omkring med sån här bil? Både ja och nej. Jag är förvånad över att den inte väcker mer upprörda känslor hos bilprovningen. Men å andra sidan så är den ju helt schysst enligt alla regler. Den uppfyller precis alla krav. Den är besiktad utan anmärkning också ett flertal gånger. Oh ja. Och den har väl fått sina anmärkningar ibland också. Hur många mil har du kört med? Jag har kört med ungefär 7000 mil. Och det är ingen plojbil, utan det är din bruksbil så att säga. Oh ja, den går mellan Uppsala och Stockholm i stort sett dagligen.